Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag öppnar vi ytterligare en adventskalender. Och idag är det faktiskt en liten smyckesadventskalender från H&M som vi ska öppna. Jag har lite sällskap idag i form av en klängig hund som är väldigt trött. Klockan är mitt i natten, typ när jag spelar in den här. Så sminket ser bra slitet ut, jag ber om ursäkt. Den här kalendern finns bara på H&Ms hemsida. Jag har länkat den här nedanför, det är en reklamlänk. Så jag får några små ören varje gång ni handlar någonting via länken. Ni kan handla vad som helst på H&M. Det behöver inte vara kalendern, men det är kalendern som jag har länkat. Glöm inte bort att H&M också har släppt en skönhetskalender. Jag har redan öppnat den för några veckor sedan tillbaka. Men idag är det alltså kalendern med smycken som vi ska öppna. Den här brukar inte bli så mycket snack, det går nog antagligen ganska snabbt. Men jag ville absolut att ni skulle få se den efter frågor. Det är många som har frågat om den. Den är jättefin, själva kalendern. Den går också att hänga så här. Gullig. Låt oss öppna den. Jag har flyttat bort stolen lite. Så att jag har den här framför mig. För att ni kommer ändå inte se någonting där borta. Så låt oss börja. Lucka nummer 1 i adventskalender. 1 miljard. Smyckeskalender nummer 3 eller 4. Låt oss se. I första luckan. Jag ska se om jag kan ha den framför mig. I första luckan så är det en guldkedja. Med en liten stjärna på. Det ser ut att vara ett halsband alltså. Med en stjärna. Jättegulligt. Jag brukar säga att jag föredrar stjärnor framför alla hjärtan. Jättegullig. Och som sagt det är en lång guldkedja här. Eller så. Jättetrevligt lite smycke. Det här är ett typ av halsband som jag skulle kunna tänka mig ha på. Som inte är så big fan utav smycken liksom. Jag lägger den här bredvid mig. Så ni kan få se en lite längre check-in i slutet liksom. Om ni vill se allihopa. Lucka nummer 2 ska vi hitta någonstans. Den här påminner mig extremt mycket om guldfynskalender. Jag skulle inte bli chockad om de här är gjorda på samma ställe. Precis samma struktur på luckorna. Precis samma struktur på... på allting liksom. Samma typ av klisterlappar, allting. I nästa lucka så är det ett örhänge i guld och en diamant. Som det står love på. Jättegulliga små örhängen. Jag som sagt kan ju inte ha så mycket fake örhängen eller så. Jag har aldrig smycken typ på mig förutom min förlovningsring. Det vet ni om ni tittar på mina andra smyckeskalendrar. Men jättesöta. Däremot så vill jag gärna börja använda lite mer halsband och så. Det har bara inte blivit av, men det kommer säkert. Lucka nummer 3 har jag här nere. Och i lucka nummer 3, åh. Det här är min typ av smyckesgrej. Jag är extra på väldigt mycket men väldigt tillbaka på det. Det är guld på sidorna och så är det en liten diamant. Eller en liten kula liksom. Jättefina, söta, små. Skulle 100% kunna ha, tänka mig att ta på mig. I like it. Lucka nummer 4. Låt oss se vad som gömmer sig. Mycket guld. Är det den övergripande mest populära smyckesfärgen eller? Kanske. Det här är i alla fall små snowflakes. Snöflingor med en liten diamant i mitten. Jättegulliga. Inte någonting tror jag som jag skulle använda supermycket. Inte så mycket för gulddelen. Jag vill hellre ha silver. Eller som jag har på min ring då så är det vitt guld. Då. Men jag vill ha en lite ljusare metall. Eller vad man kallar det. Lucka nummer 5. 15 ska vi inte ta en 5. Den är här uppe. Där har vi en liten ring eller? Eller en liten... Jag vet inte vad du är. Det är en liten ring eller en liten kaff. Så här, men det måste väl vara en ring. Nej, vad är det då? Jag vet inte vad du är för något. Ah, det är kanske en sån här som man sätter runt örat. Förstår ni, på kanten eller? Men det är för det är liksom som en halvring. Med en liten jultomte på. Jättegullig, tycker jag. Vi får se alla. Det är jättesvårt med fokusen på de här videorna. Jag ber om ursäkt i förtid, men ni kommer få se allting i närbild i slutet. Det känns som att guld är temat i alla fall. Och det här är nästa. Och det är små platta hjärtan. Faktiskt jättegulliga. Skulle definitivt kunna ha på mig om det hade varit så att jag inte hade varit känslig. Men så himla fina. I like it. Jag hoppas att det kommer några stjärnor, för då ska jag nog försöka spara dem och se om jag kan försöka använda dem. Lucka nummer 7. Där är det. Oh, det här är jag inne på då också i smycken som jag tycker är fint. Det är små, små hoops. Alltså det är som små hoops. Jag tycker det är jättegulligt. De här är lite twist. Om ni har sett tidigare smyckesvideo så blir det Infinity Fuck You-grejen. Jättetrevliga. De är twistade i guld och är som små, små hoops. Jättegulligt. I love it. Jag vet inte varför jag visade mina öron. But they are what they are. Supergulliga.
lucka nummer 8. Oh, där har vi en till. Det måste vara någon typ av kaft i örat alltså. För jag tror inte att de är ringa, för de är för små för det. Det tror jag också är en sån som man liksom sätter runt. Frågan är om jag ska bryta mig in igen och testa. Men jag tror att det här är sån här som man kan. Vi ska se här. Jag ska bryta mig in igen. Jag tror att man liksom sätter den på öronkanten liksom. Förstår ni? Ska jag se. Typ som här uppe liksom, eller något. Och så bryter man till den lite. Nej, kanske inte. Tror ni det? Vad fan kan det annars vara? Det är det enda jag kan komma på att det kan vara. Annars så vet jag inte. Smart girl, guys. Nu ska vi se här om jag kan få dit den här igen på den här lilla. Annars kommer jag väl tappa bort den här lilla ringen, eller? Vad kan det annars vara, ni som kanske är vanare vid smycken än vad jag är då? Det är ju möjligt, för att jag är ju inte en så van smyckesbärare som tidigare beskrivit. Det här börjar det te sig, hörni. Åh, så fina mina naglar är besatt. Men jag satte tillbaka den på den i alla fall. Sedan är det nummer 9. Och i lucka nummer 9 så är det en riktig ring. Och det är en ganska simpel ring med en liten... det är en guldring helt enkelt med en liten kristall på. Den här skulle jag inte kunna ha ens på mitt största finger. Cause I am too fat. Too fat, too fat. Låt oss se. Lucka nummer 10. Där, åh, vilka gulliga ändå. Ingenting som jag skulle kunna ha på mig tror jag. Men gulliga ändå. Det här är alltså små ringar. Återigen hoops. Med små hängande hjärtan, ändå väldigt gulliga. Fruktansvärt jättesöta faktiskt. Bara inte riktigt min style. Fast jag har inte heller någon style i och för sig. Så kanske, men jättegulliga. Jag tycker att det är lite tråkigt att det bara är guld. Det måste jag verkligen säga. 11. Den har vi här nere. Åh, renar igen. Där har vi också fått i några av de andra smyckeskalendrarna. Låt oss se, det här är små renar, det är en vit mule, det är de här två horn var, jättegulliga, I love it, super cute, would 100% wear. Absolutely, det är mycket örhängen i den här, så måtte man gilla örhängen, om man gör det så har den här redan betalat sig, det kan jag säga. Åh, nu kom stjärnorna som jag pratade om att jag önskade att det kom. Två stycken platta stjärnor, lite likt... halsbandet som vi fick i första luckan var det va? Jättefina små stjärnor. De här är jag lite sugen på att spara och testa om jag kan få hit. Jag fick tipset i de tidigare videorna att jag kan doppa dem i genomskinligt nagellack och sen stoppa dem i öronen. Men jag har inte testat. Kanske värt att testa. Åh nej. Oh, jag höll på att slarva bort min pincett. 12 var det va? Då ska vi ha 13. 13 har jag uppe i hörnet. Åh, vilken gullig. Nu är det en julgran. Det är ju ändå en adventskalender hörni. Det här är en liten berlock till ett halsband eller så. Med en liten söt julgran. Absolutely lovely. Would 100% use. Den går ju att byta ut på kedjan på det andra halsbandet. Eller lägga båda. Så gulligt, så gulligt. Lucka nummer 14. Oh, där har vi egentligen någonting i silver. Och det är stjärnor hörni. Precis det jag önskade mig. Det är silverstjärnor som hänger lite mer, eller vad man ska säga, de sitter liksom runt kurvan på örat än bara ligger tätt emot. Också jättegulliga. Skulle definitivt kunna tänka mig att spara. Jag har sparat alla smycken hittills faktiskt, för att jag vet inte riktigt hur jag ska, vad jag ska göra med dem. Men jag kanske gör något smyckespaket eller något i slutet. Men jättesöta små silverstjärnor. Vad var det? 13? Nej, det kan det inte ha varit. 14 kanske? Det kan det nog ha varit, vi kör 15. Små små örhängen, mycket örhängen. Det är små små pärlor. Alltså, ja, jättesöta basic. Sådana här hade jag mycket när jag var yngre. Absolut perfekt. 16. Ja, små små söta rosetter är det. Det är julrosetter, eller polkagrisar. Det är nog fan polkagrisar. Jättegulliga. Jag älskar ju allt julpyssel, jag älskar julhattar, jag gillar julsmycken, jag gillar jultröjor, jag älskar allt. Och om jag bara hade kunnat ta dem i mina öron så hade jag haft dem. Kolla, de matchar mina naglar. Cute as fuck.
Åh, jag tror att det här var den bästa smyckeskalendern, hörni. Låt oss ta lucka nummer 17. Eller guldfin var i och för sig bra. Men det var mycket ringar där. Det gillade inte jag. Vi har fått ytterligare en liten berlock. Och det här är som en liten, liten basic diamant med lite guld runt. Matchar örhängena som vi fick tidigare. Och det här är ju perfekt att man kan byta ut kedjan lite. Slipper man ha massa kedjor också som ligger och skräpar när man inte hinner använda dem. Utmärkt. Var det 16? Då ska vi hitta, eller var det 17 förresten? Då ska vi hitta nummer 18, den var under den. Här var rosetterna. Här har vi fått örhängen med guldrosetter. Jätte, jättegulligt också tycker jag. Hade de varit i silver så hade de varit en vinnare i min bok. Men jättefina ändå. Trots att de var i guld. Det här är ju perfekt om man har örhängen, hörni. I, eller, ja precis, om man har hål i öronen menar jag. I lucka nummer 19 så är det en liten ring till. Och det är som tidigare en liten guldring, men den här gången med en liten, liten kärna på. Jättegullig, men väldigt, väldigt mycket för liten för mig. Notera dock att jag har väldigt tjocka fingrar. Oh, väldigt, väldigt tjocka fingrar har jag. Så att ni inte tar det för negativt. 20. Låt oss se. Åh, oh, julgransörhängen! Åh, oh, de var söta som fan. Kolla så gulliga. Det är inte jättemycket julinspirerat. Det är kanske en 3-4 stycken luckor hittills bara som är julinspirerade. Så att det är liksom inte hela världen att det är lite julgrejer tycker jag. Även om det är en adventskalender med det så vill man ju kunna använda sakerna året runt. Jättegullig. Små grönar. Granar. Var det 20 va? Ja, då tar vi lucka nummer 21. Där har vi en liten silverring. Oh, hoppla hoppla. Jag river lite. Eller mycket, hunden blev skiträtt, sur också. Det är som en liten, väldigt tunn ring som ser lite, den är lite räfflig, jag vet inte hur jag ska förklara det. Väldigt basic, väldigt söt ring. 22, en ring till, varför? Där har vi en liten ring, dock skitsöt. Med en sån här presentbow, ni vet, en sån här som man kan ta bara med klister och sätta uppe på paket. Jättegulliga. Jag gillar inte ringar alltså. Det kan inte jag ha på mig, hur fina de än är. Lucka nummer 24 har vi ytterligare en, jag får äta upp alla mina ord här. En liten berlock till halsbandet. Och det är en liten julhatt, eller en julmössa, en tomtehatt heter det. Tomtemössa, tomtejulmössa. Spelar ingen roll, ni fattar vad jag menar. Söperlock. Och i lucka nummer 24, oh my goodness. Oh. Nu dör jag, jag svimmar nu. Sötaste jag sett i hela mitt liv. Kolla. Det är såna här som jag precis pratade om. Ni vet, såna paket som man sätter på fast i öronen. Och de är rätt stora med. Och fy fan vad fina. De här, svinfina. Verkligen så himla fina. Åh, oh, jag visste att det skulle gå fort. Jag visste att det här skulle gå fort. För att det finns bara så mycket jag kan visa när det kommer till adventskalendern. Men någonstans i bild så kommer ni att få se en sammanfattning en lite längre sådan nu. På alla smycken som är. Jag tycker att det här var en jättefin kalender. Jag tycker att den motsvarar ungefär guldfynds. Så att jag tycker definitivt att ni ska titta på guldfynds innan ni bestämmer er. Men jag tycker att det här är en jättetrevlig kalender. Under 300 spänn. Väldigt bra pris. Väldigt trevlig mix. För min smak lite mycket guld. Men jag tror att det också är det som är mest populärast hos människor. Så det är okej för mig. Jättefin, rolig kalender. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Kolla på de andra. Tävla på kalendrarna som jag tävlar ut. Och ha en jättetrevlig dag. Prenumerera innan du går härifrån så syns vi snart. Ha det fint, hejdå.